Så, då filmar vi. Hej på er, Linus här ifrån Autodude. I den här videon så kommer jag visa runt lite på lagret, hur vi arbetar på lagret och hur vi förbereder oss inför helgen. Och då är det Black Friday, eller nästa helg är det faktiskt. Jag har filmat lite på lagret innan och det är mest på Instagram, men här på YouTube så är det debut. Häng med, det blir kul! Så där, då kör vi igång här. Den första som vi ska prata med är Dennis. Går det bra här, Dennis? Yes, ja. Det går bara bra. Ja, du packar lite. Ja, plocka packet. Ja. Inför packet då. Just det, plocka produkter är det första. Det är första steget i packprocessen. Mycket trevliga produkter här, men vi kikar vidare och kollar hur det går. Oj, det gnisslar lite för vårt stativ som rör sig här. Det är Black Friday nästa vecka och vi har fullt ös på lagret och försöker förbereda oss så mycket det bara går inför Black Friday nästa vecka. Då är det mycket lagerpåfyllning och vi ska kolla hur det ser ut här borta vid vår godsmottagning. Oj, då får man se om man sätter fötterna här. Ja, lagom till filmningen så ser vi att vi har lite leverans här ifrån Tearshine. Vad har vi här? Purify S har vi där. Vad har vi mer? Apex har vi där. Ja, lite allt möjligt. Tearshine-leverans mitt i detta nu alltså. Ska vi se hur det går för Elias, han håller på med någonting här. Ska vi se om vi kan sätta upp här. Så Elias, vad håller du på med? Jag håller på att ta emot lite leveranser. Det är väldigt mycket nu inför Black Friday. Ja, just det. Så har vi lite Angelwax. Angelwax-grejer. Har vi några pallar, just det. Zonas-grejer. Ja. Häng med här. Just det, här har du plocklistan då, där du ser vilka produkter det är som är beställda, hur många det är i antal. Och så, vad gör du när du tar emot den? Vad är viktigt här? Kolla så att räkna så att allting stämmer och sen boka av det. Och det som är fel måste vi rapportera och just det. Så att vi får det vi har beställt. Och just det. Ja, grymt. Hela risken för samma fel. Ja, just det. Och här är leveranser som ska tas emot, ser jag. Här har vi lite från Zonax. Zonax här också och sen har vi rätt mycket pallar här ifrån här har vi från Rupes och sen har vi från Autoglim har vi här. Ska vi se, får be om ursäkt för filmningen om det är en del grejer som är lite knasigt. Vi har strukturerat om nästan hela vårt lager nu senaste veckorna här för att kunna klara av fler packplatser och då öka kapaciteten på hur många ordrar vi ska kunna klara av att packa på en dag. Här ska vi se hur det ser ut. Vad packar du för något, Nicke? Jag packar Autoglim. Just det, här har vi en Headlight Restoration Kit. Det visade vi i våran, antingen vår senaste YouTube-video eller vår videon innan det. Hur du kan få strålkastarna riktigt trevliga för att få bort matt yta. Så där är någon kund som har tänkt på det. Yes. Och så kör jag också klassiska guldversionen ifrån Autoglim. Den är trevlig. Lite flytande bilvax där. Och sen när du packar en order, vad är viktigt att tänka på då, Nicke? Att det emuleras bra så att kunden får sina produkter hela och fräscha. Just det. Och såklart att man är noggrann och packar rätt, va? Exakt. Just det. För att man ska få det som man har beställt. Yeah. Noggrannhet i alla led. Ja, här har vi lite paket som har packats idag. Vi sticker vidare och kollar hur det går för lagermaestro Sebbe. Nu är du i bild. Kanon. Vad gör du för något? Bygger upp lite nya packvagnar. Just det. Och det behöver vi till? Black Friday. Just det. Vi växer upp i större bara. Ja, just det. Här har vi ju, titta om det syns här nu då. Plockvagnarna som jag visade lite snabbt innan de borta ute vid Dennis. Som vi använder för att plocka våra produkter på innan de åker till packbänkarna. Och det sitter Sebbe här och monterar upp lite nya. Monterar ihop lite nya. Ja. Nya plockvagnar. Behövs det också. Men vi får lov att återkomma senare till det, Sebbe. Ja. Nu ska vi gå vidare. Här landade jag vid två pallar som är ganska intressanta. På den här pallen med kartongen så har vi en produkt ifrån Meguiar's. En mycket trevlig produkt, Hybrid Ceramic Wax. Ett typ av sprayvax som du lägger på efter du har rengjort bilen så lägger du på det på blöt lack.
Och sen spola av så har du ett riktigt grymt skydd. En mycket trevlig produkt som ja, vi har lite extra utav den här i lager ser ni va. Så ja, eventuellt så kan det vara någonting, någon tanke där inför nästa veckas Black Friday. Och den andra, klassiskt schampo. Mycket trevligt. Vi går vidare. Ja Elias, du har fått upp några produkter här. Jajamän. Ser jag. Det är lite blandade Angelwax-produkter. Bland annat Angelwax Enigma All-in-One. Ett polymedel som både avverkar och lämnar en skyddande och glansig yta i ett enda steg. Ja, då ska vi se hur det ser ut i butiken. Jag vet att Filip håller på där, men innan jag gör det så ser jag att här har vi en produkt som jag antar att alla känner igen. Oj, den var djup. Här har vi. Klassiska tvättsvampen. Ja, det säljer vi faktiskt också. Dock är det ingenting som jag rekommenderar att ni använder. Jag tycker ni ska använda en tvättsvamp för att den är mer skonsam mot lacken. Och du behöver bara köpa en tvättsvamp som du kan använda gång efter gång efter gång. Och det blir ingen förbrukningsvara. Så det är schysst för ekonomi och miljö. Nu glider vi ut i det som vi kallar utlämningsstället. Det är en liten butik här. Rätt trevlig och schysst är den. Men det är mest för att hämta ut produkter eller få lite service över disk. Och här står vi med kundtjänst och butiksansvarig Filip. Tjena. Ja, vad gör du för något? Just nu försöker jag göra lite schyssta lappar där om det är en produkt som är slut. Mm. Vilket är mot all förmodan ska vara. Just det. Men det kan hända. Då ska jag skriva ut lite snygga lappar som visar i butiken på vilka hyllplan det är slut. Just det. Har du någon produkt som är slut nu? Just nu har vi Dragon's Breath 5 liter dunkarna i slut. Aj, aj, aj. Stig, vi kollar på var den ska vara någonstans. Här, det är tomt. Där ska den vara. Lite tråkigt, så då ska jag fixa en fusklapp så att det ser lite roligare ut. Och aldrig kul med tom hylla. Tomt hyllplan. Så att det håller vi på att pilla med nu. Ja. Förbereda lite inför öppning nu. Jajamän. Ja. Ingen klocka på mig. Nej, nej inte jag heller. Men här har vi den ju i halvliters i alla fall. Precis, så de stora dunkarna. Ja, just det. Ja, gott. Håller på att dammvippa lite och fylla på. Ja, just det. Ja, gott. Och så har vi ju den här delen av butiken också som är trevlig. Om du inte har varit i vår butik här i södra Stockholm så är du varmt välkommen. Vi håller till i Segeltorp, inte så långt ifrån Kungens kurva. Det finns lite produkter i att klämma och känna på här, men mest så är det bakom på lagret. Och där har vi hela vårt sortiment. Så kan du kolla på vår hemsida om produkten finns i lager. Och då kan du då hämta ut den i vår butik. Men nu sticker vi vidare. Vi säger tack till Filip för ditt inslag. Tack. Så ska vi se vidare hur det ser ut här. Jaha, här har vi våra datorer som vi använder för att skriva ut ordrar. Det är dit man börjar med att gå när man ska packa lite order, då loggar man in i vårt system, skriver ut order, så brukar vi oftast packa 25 order i taget. Ibland är det större order, det är mycket polépaket och sådär. Då brukar vi skriva ut 16 order i taget. Här ser vi att det är en ganska stor order. Det är en kund som har shoppat rätt mycket mikrofiberprodukter ifrån Guillaume, ser jag. En bilvårdsväska ifrån Guillaume. En glasförsegling här också. Även den ifrån Guillaume. Ja, mycket gott och blandat på den här kunden. Ja, och så är det ju en Clay Luber från Chemical Guys. Oj, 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 oj. Ja, här är någon som är sugen på det mesta, ser man. Ja, många stora ordrar på den här vagnen, ser man. Ja, det var Dennis där som vi såg i början av klippet, han som gick runt och samlade produkterna. Så här ser det ut när man kommer till packbänkarna. Då har vi plockvagnen färdigfylld av produkter och sen är det en order per fack. Här är ett fack och sen har vi ett annat fack där. Och där är någon som har köpt lite Dragon's Breath för att ta bort lite flygrost på fälgar och lack. Ja, vi går vidare och kollar vad Oskar och Elias gör här. Vad gör ni grabbar? Vi kikar lite här för att det verkar som att McGuire så råkar skicka två kartonger för mycket. Aha. Just det. Ceramic Hybrid Wax, så då måste vi se till så att
Just det. Rapportera det. Så leverans det är... ifrån Meguiars var det. Då använder vi den här bagnen för att köra ut produkterna. Det här är alltså inleverans ifrån Meguiars. Oh, här har vi en klassisk däckglans ifrån Meguiars. De bara sprayar på. Den är trevlig. Och sen när produkterna är avcheckade på den här godsmottagningsavdelningen så lägger vi upp det på hyllorna såklart. Så att det är lätt för orderplockarna att packa. Ja, det är ganska mycket leverans att ta emot här nu inför Black Friday. Jag tänkte att jag kanske ska hjälpa grabbarna lite med det sen. Sådär. Det här är produkter som har varit på godsmottagningsavdelningen men som är på väg ut på lagret. Jag ser att det är en washmop eller en mikrofibermop. Istället för att ha tvätthandsken på handen så har du den på ett skaft istället och det är teleskopiskt. Så det här är faktiskt en produkt jag gillar väldigt mycket när man ska tvätta lite större fordon. Jag körde runt lite i en Caddy innan och då var det faktiskt väldigt trevligt när det är stora ytor som man vill tvätta av enkelt och smidigt. Turtle Wax Pre-Wash T heter den, Pre-Wash T, Extreme Pre-Wash T. En klassisk kallavfettning. Tryckspruta ifrån Marolex. Den här är riktigt, riktigt grym. Hög kvalitet, riktigt härlig att använda och ja, håller verkligen länge den här modellen. Så den rekommenderar jag. Bilvård är ju inte bara vax och schampo, avfettning och sådana grejer utan ja, här har vi en produkt från Turtle Wax som kallas för Listfix som är bra för att skydda listerna. Jag tror att det är för både uttorkning och kanske även för, mot fastfrysning, ja, exakt. Tire Foam som är en enstegsprodukt som både rengör, skyddar och lämnar en blank yta på däcken. De-icer eller en flytande isskrapa som man säger Frost Remover kallar de den. Och sen en av mina favoritprodukter, ett förtvättsmedel som skummar riktigt gott. Det är den typ av produkt som jag gillar allra bäst och då leder vi oss också in direkt på en av våra storsäljare, King Carter Control Snow Foam. Själva produkten i sig. Om det är så att du inte testat den här produkten så tycker jag att du gör rätt i att göra det. Det är ett vaxsäkert förtvättsmedel som är riktigt skonsam mot vaxet såklart men har verkligen en grym rengöringskraft och riktigt härligt skum. Används fördelaktigt med en foamlens då. Lägger du medel i behållaren och sen skummar du på bilen, låt medlet verka och spolar av. Här har vi en del av lagret som är rätt trevligt. Här finns det mycket smått och gott. Lite G-teknik har några riktigt goda läckerbitar. Till exempel Crystal Serum Light. Det här är ett lackskydd som du faktiskt kan lägga på själv. En del produkter från G-teknik måste du vara certifierad. Detailer som det kallas för att få lägga på. Men den här kan du köpa hem, beställa hem den från oss och lägga på den själv. Lackskydd är faktiskt inte så svårt att lägga på som man faktiskt kan tro. Men var noggrann och följ stegen. Ta sig en liten kopp kaffe. Idag dricker vi kaffe i en kopp ifrån Sonax. Tror nog att det är så att den här kan finnas tillgänglig att beställa hos oss på Black Friday. Inte säker men tyckte jag hörde några rykten om det här. Nu ska vi se, vem är det här? Nej, försök inte smita nu. Här har vi en trevlig prick. Tjena Olle. Tjena. Är du laddad för Black Friday nästa vecka? Absolut, kommer bli riktigt kul. Ja, vad tycker du ska bli det roligaste? Se att folk strömmar in i butiken. Ja, just det. Ja, för butiken är öppen här mellan vilka tider då? Jag tror att vi ska köra på klockan 2-6. Nej. Inte? Nej. 12-3. Klockan 12-15, det är ju fredag. Ja, just på just Black Friday va? Ja, fredag är ju Friday på engelska. Just det. Ja, men du var på väg ut i butiken. Exakt. Ja, öppna nu så du ska inte störa dig. Tack. Ja, välkommen ut i butiken. Jag ska ha kaffe först också. Ja. Jaha, ja, men vad har vi här? Valet Pro Classic All Purpose Cleaner, APC som man kan kalla den. Det här är mycket, mycket prisvärd produkt. Perfekt produkt för att ha till allrengöring, mest interiört och inne i bilen. För att rena plastdetaljer och gå även använda på lite gummilister och sånt där inne i bilen. Så den är trevlig. Mycket bra om man vill ha en allround produkt som är skonsam mot ytan också. Här känner jag mig tillfreds med hinkar. Nu ser man inte här, det är bara vitt här bakom. Men
Här har vi den. Altruist egna bilotink i 10 liter. En produkt som ja, även den kan säljas ut lite billigare under nästa veckas Black Friday. Ja, jag tror inte det bara är en eller två produkter som vi kommer att rea på, utan tyckte någon sa att det kan faktiskt vara hela sortimentet som är nedsatt. Så då ja, det gäller att vara redo. Nu är det så att butiken öppnar om några minuter och Olle fyller i sedvanlig ordning på butiken. Plockar några storsäljare och fyller på sånt som brukar ta slut på en dag. Vad har du där? Den som jag oftast behöver fylla flest utav. Ja, den måste fylla. Kallavfettning. Kallavfettning, just det. Så den har man för att lösa kära och asfalt ifrån lacken och annan petroleumbaserad skit som sätter sig på bilen. Ska vi se. Elias? Ja. Elias är ansvarig för godsmottagningen här, så nu tänkte jag fråga honom. Finns det möjlighet att jag får hjälpa till lite med lite leveranser sen? Ja, har du... Ja, det är en del här att ta emot. Vilken leverans får jag hjälpa till med? Du skulle kunna få hjälpa till med Sonax. Sonax? Det är 5 pallar. Ja, det gör jag jättegärna. Kan inte du säga till mig sen när det är dags? Absolut. Ja, så ska vi se hur det går till när man tar emot lite leveranser. Nu ska vi se. Så vi kollar hur det går för Sebbe här inne. Ja, men här har det hänt lite grejer sen jag var inne sist. Är den här ny? Ja. Oj, oj, oj vad han glänser här. Ja, här, och jag provar den också. Första produkten som står på plockvagnen. Och kolla, den funkar. Och den, ja, den här är nästan färdig med. Är det lite som att bygga en IKEA-möbel? Ja, fast ja. Utan ritning. Fick du inte med någon instruktion? Nej. Nej, just det. Det är ganska enkelt. Ja. Vad använder vi detta rummet till som vi är inne nu? Servicerum, returrum och nu kartonglager. Just det, exakt. Har du visat det? Ja, nej, jag tänkte precis att jag ska göra det nu. Du kan hänga med Sebbe. Ja. Oj, oj, oj. Servicerum och returrum sa han. Ibland är det kunder som inte hämtar ut sina ordrar. Rekommenderar jag inte att du ska göra, men då förvarar vi dem där borta. Och ibland lite service som man behöver göra på produkter eller övriga grejer. Till exempel montera plockvagnar. Här har vi lagret. Ska vi se, vi står på huk här. Här har vi lager för förbrukningsvaror. Och förbrukningsvaror kan vara dels kartonger men också tejp. Genomskinlig tejp har vi. Sen har vi annan tejp också va? Ja, vi har våra egna. Autodutejp. När använder vi autodutejp? Det använder vi när vi måste ha bruna kartonger. Ja. När vi inte har våran fina rosa egna så kör vi den här för att det ska synas. Mest så packar vi i våra egna kartonger som ser ut så här. Har vi lite olika storlekar. Men ibland så är det stora ordrar. Till exempel ett gäng polermaskiner eller om det är mycket hinkar till exempel. Då får det inte plats i våra egna kartonger utan då har vi andra specialkartonger. Eller om man packar i hinkar då kör vi med egen autodutejp. Vad är det här för något? Här har vi bara en bivårdsguide. Mm. Om man har handlat av oss så hoppas jag att ni känner till den här. Att ni har fått med den här i ert paket. Det skickar vi med i varenda order för att du ska få lite mer värde. Och inte bara produkterna du har beställt. Utan får du lite trevlig kvällsläsning där du kan läsa om olika steg innan bilvård. Vi på Autoru förespråkar underhållstvätt med skum. Som vi kallar då för underhållstvätt. Och för att nå dit så måste du först göra en grundlig rengöring genom några steg. Då är det förtvätt, handtvätt, kärlösning, flygrosslösning och sen lägga på ett skyddande lager vax eller lackskydd. Jag har inte meningen att täcka dig, sorry. Ja, finns det att läsa om de olika stegen? Ganska grundläggande. Men vi har det mer djupgående på hemsidan. Och sen såklart produktrekommendationer. Och på andra sidan har vi lite om polering, lite om interiörvård, lite om dekoplast, lite om glasbehandling. Men den har du förhoppningsvis hemma. Vintertid, skickar vi med en sån här. Just det, just det. Vilka får den då? Det är för alla som beställer autoridordrar. Just det. Just nu när det är vintertid. Just det. Börjar bli i alla fall. Aha. Vissa ställen här i Sverige. Så nästa vecka på Black Friday så om du beställer oss så kommer man få en sån där va? Ja. Just det. Och sen är det så att vi är till med skriv... Får jag se? På iskrapan här
fokus. Där har vi fokus. Så har vi skrivit att visste du att det finns ett medel som gör att du inte behöver skrapa rutan varje morgon. För vi rekommenderar ju egentligen inte att du tar den här på rutan. Men ibland så finns det ingen annan utväg. Alltid bra en isskrapa i bilen. Men det finns produkter som gör att det motverkar att isen fryser. Till exempel Glacco, Ultra Glacco från Soft 99. Och sen även kan du använda produkter som löser upp isen som är på rutan. Så blir det mer skonsamt och du minimerar risken för att skada rutan och skapa nya repor. Ja. Här har vi våra fina egna kartonger med rosa. Jaha, det var väl allt här. Den där använder vi ganska mycket. Kan du inte visa den? Nej. Det här är någonting som kallas för sträckfilm. Det använder vi när vi skickar hinkar eller högtryckstvättar till exempel. Så tar man det här för att skydda produkten. Och spänner det här runt produkten för att skydda den. Använder vi ganska mycket också. Ja. Ska vi gå vidare och se hur det går för de som packar ordrarna. Det var allt va? Eller var... Nej, men vi har väl klistermärken va? De är ute på parkbänken. Ute på parkbänken, just det. Jag går och kollar, det finns ett litet minilager. Tack Sebbe, vi återkommer. När man packar ådra så behöver man ju en del material. Kartonger och tejp såklart. Men här har vi de produkterna som alla kunder får med i sina ådra. Det är iskrapa. Det är klistermärken, vet jag inte om vi skickar med alla ådra. Och sen såklart bilvårdsguiden då. Och så behövs det ju lite tejp och ett gäng andra produkter. Ibland behöver man lite sippåsar och sådär. Vi vill att alla paket som levereras ska vara trevligt förpackade och en trevligt packare helt enkelt. Det ska bli kul att hämta ut sitt paket ifrån Autodu. Löste det sig, Oskar? Ja, med absolut. Yeah. Löste sig? Ja, skönt. Skönt. Här ser jag att Johanna håller på med kartongpressen. Om det är dags att tömma den eller nej. Hon kastar in lite kartong i den där. Det blir mycket kartonger att återvinna på ett lager. Jaha, och Oskar håller på här med Wise-leveransen, men vi sa ju innan att det var mycket leverans här att ta emot, men jag var borta någon minut och nu har vi fått ett gäng pallar till och det här är ifrån Valley Pro, ifrån engelsk leverantör som det är. Valley Pro kommer ju från England och är ett trevligt varumärke. Tänkte jag att jag kanske ska ta och provpacka lite. Här fyra, den lite större order. Nej. Nej, det här är mardrömmen. Behöver en större kartong. Så, med större kartong gör jag ett nytt försök på att få ner den här ordern till Johan. Johan i Växjö. Det börjar alltid med de största. Och jag siktar. Börjar alltid med den största produkten. Foamrensen ner. För att tvättmedlet ska ner. Schampot ska ner. Och så börjar vi med den här otympliga produkten som ändå får säga. Men ack så smart. Så där ja. Ska vi se. Och har vi en lycklig Johan i Växjö. Ska vi se. Här har vi honom. Va? Här har vi honom. Byggare Bob. Byggare Bob. Eller lagermajestro Sebbe. Du håller på och gör vad då? Ska kapa av en gavel. Gavel ja. Till pallstallagen. Ska vi flytta lite pallstallag? Ja. Just det. Bygger upp lite här. Ja, just det. Det är sånt arbete också på vårt lager. Det är inte bara packa order och ta emot produkter. Utan ibland är det bygga pallstallag och... Ja, jag ska inte störa dig mer. Du ska få gå på med vinkelslipen där. Nu är det så att jag ska ta emot lite leverans här ihop med Elias. Nu är det dags. Nu är det dags. Sen filmar vi igen. Jaha, nu ska vi ta emot leveransen här. Elias är... Nej.
Ja, då är det dags att ta emot lite leverans. Elias här ska visa hur det går till. Det är han som är ansvarig för godsmottagningen. Nu ska vi ta emot en leverans ifrån Sonax som har lite trevliga produkter som man kanske kommer att prata lite om också. Men när man tar emot en leverans, vad gör man då, Elias? Först när man gör detta, reda på vilken leverans det rör sig om. Just det. Och då måste man hitta följesedeln som ofta finns i en plastiker utanför en av pallarna. Ja, nu kan man inte höra vad Elias säger, så jag upprepar. Man ska ta reda på vilken leverans det är så vi kan hitta vilka pallar här som stämmer överens med det som vi har beställt i vårt system, helt enkelt. Om vi hittat i systemet här vilken order det är som vi ska ha. Jag bara... Nej, sådär. Då har vi tagit emot, eller fått ut listan här. Och det är ungefär en 25 olika produkter, verkar det som. Ja, något sånt. Sonax Giveaway Black Friday. Oj, spännande, spännande. Tänk inte avslöja vad det är, men det är någonting som vi har fått in ett gäng hundra utav här. Oj, oj, oj. Nu bröt han nacken här. Kamerakillen. Sätter dig här och så låser jag fast dig. Nu är du fastbältad. Sådär. Ja, då tar jag en kniv här då, Elias, och börjar sprätta lite, eller? Ja, hugger vi in här. Jag ser ju att det är många utav den här produkten. Jag är nyfiken, varför är det så mycket utav den här produkten? Men nu ska vi se här. Oj, oj, oj. En pumptrycksspruta, kallas det här. En trevlig produkt. Tror nog att det finns stor risk eller chans, om man nu vill se det, att den här kommer säljas på Black Friday till ett riktigt, riktigt trevligt erbjudande. Men nu ska jag räkna hur många vi har. Vi har 15 stycken i varje kartong. 9 gånger 2 är 18. Är det rimligt att det är alla? 18 kartonger gånger 15. 270 stycken. Det stämmer överens med hur många vi har beställt. Ja, just det. 300 har vi beställt. 300 har vi beställt. Så då ligger nog 2 kartonger till då. Ja, just det. Är de här? Är de? Nej. Ibland så kan det faktiskt vara så att de har restnoterat någonting. Men då kan man ju alltid dubbelkolla. Oj, beställt antal 300. Ja. Och levererat antal 300. Så då ska den ju vara här. Just det. Ja, får hoppas att de har skött sig nu då. Sonax-leverantören. Ja, det här ska man ha en palllyft till. Men här tar jag hand om. Här har vi en till i alla fall. Yes, upp i 285. Har vi den sista? Ja. Jajamensan. Så att då är det ju... Nej, det är lugnt. Kan du få ringa in? Ja, då kan du få ringa in 300. Yes, 300 stycken. Rätt upp på hyllan med dem, säger vi. En produkt är klar. 300 stycken beställda, 300 mottagna. Pallarna, ska vi se vad vi har här. En annan säkert familjär produkt. Vi ska kolla vad det är för något. Sonax fällrengöring, oj oj oj. Klassiker som ni kan köpa på många butiker nära dig. Ofta på mackarna och sådär, men såklart på Autodude också. Med en snabb leverans här. Då ska jag räkna de här också. 6 stycken flaskor i varje kartong. 1, 2, 3, 4 gånger 6. Alltså blir det 24 på ett plan. 24 gånger 3 är väl 72, va? Och det är 72 gånger 6 då i varje. 432 stycken flaskor. Helt i snabb beräkning. Och vi har beställt 432. Så 432. Kolla, det här går ju som på räls. Ja, 2 utav cirka 25 produkter. Jag tar fram och gräver lite här då. Då vi se. Ja, ska vi se vad vi har här då. Ja, det här var ju inget kul. En kartong med kartonger. Det var inte vad jag hade förväntat mig. Sonax Car Interior Sponge. Oj, oj. Här smäller det. För textil, läder, plast och vinyl inne i bilen lämpar sig då väldigt bra ihop med en allrengöring eller en plastrengöring inne i bilen. Har 2 sidor, ser jag. En som är lite mer skonsam och sen en som är lite grövre om du har lite tuffare fläckar kanske. Så ja, den är fin. Skötselråd, sköljer ur noggrant i ljummet vatten efter varje användning. Kan även maskintvättas i 60 grader. Ja. Schysst. Så har vi då beställt 36 stycken sådana här. Nej, nej, nej. Det är mycket fler än så. Måste vi ha lite till sådana kartonger. Vi får se. Hittar du någon mer sådana här, Elias? Det var inte meningen att skapa oreda här för Elias. Men ja, jag tar ju bort de flesta, så tar du resten då. Jajamän.
tack Elias. Tack, det är lugnt, det är lugnt. Vi ses sen. Ja, här har vi Oskar som fortsatt kriga på med Meguiars. Här har vi Simon också som kommer att gå. Vår senaste tillskott började jobba hos oss för några veckor sedan här. Och han kör BMW. Det är ofta sådana frågor som brukar komma upp. Vad kör vi för bilar här? Men nej, det är inte alltid lyx som man kan tro om oss som jobbar här. Utan nej, vi kör vanliga personbilar och de måste man ju ta hand om, även dem. Så där, det var allt jag hade att bjuda på i denna videon. Om du tyckte det var kul så vill jag gärna att du kommenterar vad du gillade och om ni vill se mer sån här typ av behind the scenes videos på vårt lager och i vår verksamhet. Nästa vecka är det Black Friday och det ser vi fram emot. Då kommer vi ha fina erbjudanden. Glöm inte att tumma upp klippet om du gillade, kommentera jättegärna och prenumerera på vår YouTube-kanal. Gjorde det något? Så. Home video liksom. Om ett år ser vi tillbaka. Det var allt för idag. Tack för det, Dennis.